Förlåt för avbrottet. Hey bitch. Hey, what's up? Jag filmar dig. Okej, okay. Nu ska jag alltså berätta om mina problem. Ja. Jag är sömnig, men jag kan inte sova. Två, jag är hungrig, men det finns ingen öppen kafeteria så kan jag äta. Tre, jag törs inte gå på tågtoaletten så jag håller på att kissa på mig. Det är 5 timmar kvar till Sandra. Det är bra, men kan inte säga att det kanske är 6,5 timmar kvar till Sandra på toaletten. Jag har druckit för mycket. Men det är en fin toalett. Nej. Men Slina, nu blir Slina. Det jo, det fan alltid. Nej, det gör inte det. Man måste trycka på ansluta på min mobil. Men det är inte spännande. Du kan stå här på din äckliga toalett.